Ut på tur igen. Som vanligt med en blandning av tvekan och längtan. Tvekan inför att lämna det bekväma och invanda. Längtan efter det fria och okomplicerade. I mörkret så blir landskapet kallt, blått. Jag lägger mig närmare elden. Minus 14. Det kryper sakta neråt. Aftonstjärnan. God morgon. En något frostbiten morgon. 14 minusgrader ungefär, som igår kväll. Thank you.
havsörnar, mobbade av korpar.